Här tänkte jag visa hur ni kan klippa ihop flera bilder som ett collage. I det här fallet så har jag valt att exponera eller fotografera en bild på mig, eller tre bilder på mig. Men med hjälp av ett stativ så har jag samma utsnitt på rummet. Och det jag ska göra nu det är att göra så att jag kan se alla personerna samtidigt. Och om jag går på det översta lagret så ska jag klippa bort då bakgrunden här och spara personen som står där. Och då väljer jag Quick Selection Tool. Jag ser till att jag har plus så att den lägger till markering. Och så markerar jag mig där. Se till att jag får med händerna och det som jag ska ha med. Och se till att jag tar bort sådant som jag inte ska ha med. Nu sträcker den sig lite utanför där. För den letar efter det som den tror hör ihop med resterande av markeringen. Och det utgår ifrån ljushet, färger och så vidare. Men då kan jag välja minus där så jag kan ta bort det då som blev för mycket. Och sen skulle jag ju kunna vara brutal här och klippa bort det, men jag väljer att använda funktionen Refine Edge. Och här ser ni hur det är maskerat. Och då kan jag måla fram detaljer som inte kom med i markeringen här. Som jag målar runt här så hämtar han upp, kan vara hårstrån eller liknande som inte kom med. Och ju distinktare skillnaden är mellan bakgrund och det som är markerat, ju bättre resultat blir det ju. Sen är jag, om jag är nöjd med det, så innan jag säger okej så väljer jag att output to layer mask. Så jag får en lagermask här. Och lagermasken fungerar på det sättet att den hanterar informationen på det här lagret. Så den bestämmer vad som ska visas i det här fallet. Så har jag bestämt att det är bara den markeringen som vi gjorde där på personen. Så om vi zoomar ut här så kan vi se att vi ser det underliggande lagret. För om vi gör det helt osynligt här så är det bara det här som är kvar på lagret. Och här kan vi också se då att viss information blev lite slarvigt här. Det var svårt för programmet att läsa av. Jag kan hämta upp här nu information. Jag ser till att jag är på lagermasken så att jag inte börjar påverka själva bilden utan jag påverkar bara funktionen som finns i lagermasken. Och här kan jag ta penseln och jag kan måla tillbaka information här. Och i det här fallet så vill jag ha opacitet 100% så jag får tillbaka allt. Så då hämtar jag tillbaka. Hade jag klippt ut bilden bara och inte haft kvar något, då hade jag också, ja, då hade jag inte kunnat hämta tillbaka informationen här helt enkelt. Och på samma sätt om jag får för mycket med det så kan jag sudda bort. Och då väljer jag Eraser eller sudd. Och kan ställa in också storleken på den och vilken hårdhet den ska ha. Så kan jag sudda bort det som jag inte skulle haft med här. Och här kan jag också ta så att den tar alltihop. Inte bara en del av informationen. Och sen när man är klar med det så kan vi se hur den här bilden blev. Den smälte in. Och nu ska jag göra likadant med det andra lagret. Och så när jag har gjort det så har vi bara ett krux till här. Det är ju att de här personerna som står här som
ännu utklippta. De kan kännas lite inklippta. Om vi tänker att här finns det en skugga reflektion i golvet. Här är det helt ljust, så det känns lite som att de svävar i luften, de här två personerna. Och då kan vi faktiskt göra så att vi hämtar upp lite av den informationen som finns på respektive lager där för att få den naturliga reflektionen där. Och då väljer jag penseln. Jag kan välja en lite större pensel. Och i det här fallet så väljer jag en lite mjukare så att inte konturerna på penseln blir så markant, tydlig, distinkt. Och så väljer jag här 33%, att det är 33% av informationen jag tar fram. Och jag ser till att jag är på lagermasken för det lagret som jag vill påverka. Och nu kan jag ju faktiskt vara ganska generös här för att jag kan se till att jag håller mig inom de ramar som finns här naturligt. Men jag har ju också så att säga ett lager som är mer eller mindre identiskt med underliggande, så att det påverkar inte så mycket. Så jag målar lite här bakom för att få fram. Och då kan ni se att det blir en viss nyansskillnad. Och då har jag hämtat nu 33% av den. Och så tar vi och klickar igen och så hämtar vi ytterligare här lite. Och då ser ni att det kommer fram lite mer information i form av skuggan här. Och så likadant här då på golvet. Helt plötsligt känns det lite mer som att han är naturligt placerad där. Och så gör vi likadant på det här lagret och ser till att det är på lagermasken. På det här sättet kan man fixa och fixa och fixa och trixa på mer eller mindre pixelnivå. Nu har vi bara några små saker jag tänkte jag ska ta bort också. Om jag inte vill ha de här fläckarna som finns här så väljer jag bakgrundslagret för det är där den informationen finns. Och då kan jag välja att använda det här Healing Brush Tool till exempel. Och om jag väljer Healing Brush Tool så kan jag bara måla över den fläcken som jag vill ha bort. Strålar jag bort den. Den hämtar nämligen information så att det som finns runt omkring. Likadant om jag tar den här. Om jag målar bort den helt så kommer den att hämta informationen från det runt omkring och göra den likadan. Vill jag hämta information ifrån ett annat ställe kan man också välja Healing Brush Tool och då sätter man en punkt där man hämtar informationen och så håller man ner Alt och så klickar man och då kommer den hämta där och sen när jag trycker ner här så målar jag på det stället jag vill ha bort. Men då kan jag se plustecknet där. Det var ifrån den hämta. Men sen så anpassar den lite den informationen som hamnar där jag målar bort till det som finns omkring det omkringliggande där. Så det är lite vilken precision man vill ha på det här. Så på så sätt kan man ju trolla bort saker som man inte vill ha. Och det är ju ofta det man använder när man ska ta bort till exempel när man retuscherar ett ansikte. Man ska ha bort, ja, kanske inte födelsemärken, men blemor och liknande. Så att då kan man trolla bort det helt enkelt. Det var väl det jag skulle visa här. Och skulle man sen vilja, vad heter det, göra så att man ska jobba vidare med bilden och inte behöva ha kvar de här lagren, så kan man länka ihop dem eller så kan man också göra dem till ett lager. Merge visible. Då är det det som synligt som slås ihop. Då blir det ett lager där. Men då kan man ju inte gå tillbaka och påverka de olika funktionerna som fanns på lagermasken, utan nu blir det bara en bild här. Och ångrar jag det då så kommer jag tillbaka där.